Idag så tänkte jag göra en till video. Oh, jag tänkte göra en video med min pappa. Hallå. Ja, vi tänkte baka valnötsknäck. Yeah. Ja, så vi har ingredienserna här bakom oss. Vi har ljus. Och så har vi ett recept som jag har fått, ett hemligt recept. Ja. Som ni kommer att få reda på om ni tittar på hela den här filmen. Ja. Ja, så vi fortsätter. Ja. Man ska börja med smöret. Och det ska vara ungefär som två matskedar. Vi har tagit så här mycket, det finns ingen exakt typ. Bara typ två matskedar. Vi sätter på hur högt. Börja på högsta så kommer vi sjunka ner sen. Ja. Ska jag hälla i? Ja, lägg i den. Häll jag i smöret här. Ungefär 25 gram. Oj, något där finns. Ja, 25 gram. Sen ska vi med socker. 2 deciliter. 2 deciliter. 2 deciliter socker. Så. Vad ska vi ha? Sirapen. Och här står det så fiffigt på sidan. 3, 2, 2. På där, då står det liksom. Så då häller vi tills det blir ner på 2 deciliter. Ja, vi har ner på 3. Vi ska ha i 2 deciliter. Så då ska jag alltså ner till 1 här. 2 deciliter, oj. Ska ner på 1. Oj, det är jättelång tid. Mm, man är stark. Oj. Så, och så ska vi ta 1,5 deciliter grädde. 1,5. Hur mycket ska jag? Och sen ner till... En hel och en halv. Men, hur ska jag veta om det är en halv eller... Ja, det är halvvägs upp till en hel. Det är bakning, det är inte kemiskt textur, det är så jättenoga. Sådär. Det tar lite till. Grädde inte något så. Gå ihop med det andra, är det? Så! Så nu är alla ingredienser i. Så där ser det ut så länge, ja. Ja, nu ska vi röra om. Så här ser det ut. Och vi har tagit ner värmen till ungefär 4. Där, där värmer jag på. I köket då. 5. Det är upp till 9 på våran spis. En del spisar går till 6 och en del går till 9. Man lägger sig lite mitt emellan. Ja, 5. Och medan det här håller på att puttra så ger vi oss på valnötterna. Ja! När vi gör det här, oj. När vi gör det här så använder vi oss av en sån här mixmaskin som maler en åt den. Med kniv i. Och om du är lite yngre, typ som jag, då kanske det är bättre än att hålla på med kniv så här. Rekommenderar jag om ni har det. Och nu är det igång och bubblar här. Mm. Och det ska bubbla tills alla bubblor har försvunnit. Det är vattnet som vill komma ut ur knäcken. Hur länge ska det här ungefär stå? Så länge som det bara går och sen ännu lite längre till. Nu! Nej. Nu! Så tänkte jag lägga ut de här formarna på det här skivan. Ja. Här har vi såna här små knäckformar. Jag rekommenderar också att ha knäckformar för det blir inte lika bra med de andra. Och därför, ja, det är knäckformar. Jag valde 2 rosa. Jag tror inte ens att jag kommer göra av med alla de här. Men vi börjar sådär. Där. Nu har jag lagt ut allt. Yes. Det har blivit blå röd. Ja. Så här ser det ut just nu.
Och är det nu dags för att göra experimentet? Vi kan väl göra det första knäckprovet bara för att se lite vart vi är någonstans. Ja. Knäckprovet, då tar man och droppar lite av det man har i kallt, kallt vatten. För att se lite hur det reagerar när den blir kall. Där. Ska man ta det och... Ta upp det där. Se till så att det är kallt. Se om det går att forma en hård boll av det. Det där ger en fingervisning om hur det ser ut när det kallnar sen. Går det en boll? Det, det blir en kletig boll. Så att skulle vi hälla upp det i formarna nu och låta dem kallna så skulle vi få kletiga. Kletiga knäck som fastnar i formarna. Så som vi har gjort i 10 års tid innan jag lärde mig det ordentligt. Det var... Ta lite tålamod så blir det kletigt. Det här var första året vi klarade att göra riktiga knäck. Och därför att vi kokade tills vi trodde det var färdigt. Och då valde vi att koka 10 minuter till. Och sen valde vi att koka 5 minuter till. Och sen en stund till och sen så var det klart. Och just nu tror vi inte att det är färdigt än. Nej! Så först måste vi tro att det är färdigt och sen så lägger vi på extra. Testa igen. Nu är det dags för andra testet, ja. Som pappa sa. Nu har gått en stund. Det var typ 5 minuter sen. Men. Det är så små bollar. Ser ni? Jag vet inte om ni kan se. Det är jättekult. Kanske kan rikta ner lite med kameran. Ser. Oj, nu är det. Vi får se om vi kan få den andra till en boll. Jag vet inte, så. Kan vi hälla bort lite vatten? Bort? Kan vi hälla av lite vatten? Nu. Nu har vi sista testet, eller tror i alla fall. Kallt här i. Så. Vi ska upp för folket. Vad är det, blir hårt. Va? Vad känner? Nu skulle jag tycka att den är jättefärdig. Så därför kokar vi en liten stund till. Ja, ni hörde. Nu är det verkligen, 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 verkligen klart. Nu häller vi ner valnötterna. Felicia häller där. Få inte ner. Så. Ja, nu ska vi börja hälla upp och pappa har redan börjat. Och det första ni ska tänka på, det gör ingenting om det hamnar utanför formen, för vi, det är redan lite där. Men det är bara att fortsätta. Så jag tar det här och så börjar vi. Ibland kan formarna välta, men det gör inget. Nu kör man på nästa bara. Allting som blir fel får man äta upp när man har avslut. Väldigt fint. Ja. Mamma här för att provsmaka den här valnötsknäcken. Sätt igång mamma. Hej hej allihopa. Nu ska jag se här den här knäck som Alice och hennes pappa har bakat. Så jag ska se hur mycket poäng det här knäck på. Du, betygsätt från 1 till 10. Vad var det där? Vad är det för nötter? Valnötter. Du måste vara helt ärlig när du betygsätter nu. Det är faktiskt god. Men det klibba på tänderna.
Det var väldigt god. Väldigt gräddigt. Och den får 10 poäng. Det är klart. Och den var väldigt god. Alice och hennes pappa är väldigt duktiga på baka. Men tack för att jag fick vara med på den här videon. Puss på er allihopa. Hej då! Tack för att ni tittade idag. Hej då allihopa! Tack för att ni kollade. Hoppas det blir lika smaskigt hemma hos er som det blir hos oss. Gilla, kommentera och prenumerera så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!